Bajnokság och HBK har gjort en del byten. In har nummer 1 i målet kommit, Filip Elmgren. Vi har nummer 17, Gabriel Gudmundsson. 19, Rasmus Wibesenkål. 16, Oliver Brunius. Och nummer 8, Anton Ekström. Oh!
Substitution in Stoke. In number 15, Onion Park, and 16, LA Sawyers. Byte i HBK. Utgår nummer 10, Albert Maseko. Och vi säger välkommen in till nummer 28, Oskar Magnusson. Take it out!
byggde i HBK. Utgår nummer 2, Enrik Birsi, och ersätts av nummer 3, Viktor Sandahl. Och även 14 går ut, David Struski Persson, och ersätts av nummer 4, Linus Morken. En substitution in Stoke, in nummer 12, Ethan Stanton. General Cox, team number 4 in Stoke. Thank you.
HBK tar ledningen med 2-1. Målskytt nummer 17, Gabriel Gudmundsson. Substitution insert in player number 11 and /14 so shot. Byte i HBK. Vi tackar målskytten nummer 17, Gabriel Gudmundsson, för idag. Och in kommer nummer 11, Henrik Johansson. HBK gör ytterligare byte. Vi tackar lagkaptenen nummer 21, Emil Elberot. Resets av nummer 7, Emil Håkansson. Thank you.
Varning till nummer 4 i HBK, Linus Borken. HBKs nästa hemmamatch i Superettan är nu på söndag den 24 juli klockan 19.00. Då är det Ängelholm som kommer på besök och ni är givetvis hjärtligt välkomna tillbaka då. Under tiden är lite uppehåll här så kan vi presentera ledarna i HBKs U19. Det är Mikael Svensson, Daniel Kaplinski och Dennis Nilsson.
Varning till nummer 28 i Halmstad bollklubb, Oskar Magnusson. Stoke City kvitterar till 2-2 genom nummer 14, Sao Shotton.